Augustsson glider fram, tar sig förbi 4-5. Kommer ut i höger vinkel och det är skott och det är mål. Och där har vi 2-0 Västanfors. Jag tittade upp det, Larsson. Han hade tre stycken kamrater som gick mot en Västanfors försvarare. Nu kommer lyftet nu istället. Oj, den får han med sig bra. Nu är han fri med målvakten. Nummer 96. Hampus Pettersson reducerar. Bergman lägger ut till Augustsson. Droppar tillbaka till Loginov som fyller på. Så att nu är det hemma med allihopa. Man hann kanske snacka ihop sig lite grann för man har gått bort sig lite lätt i början av matchen. Dimitri Loginov glider fram och avlossar ett skott på hela tiden. Så att han och Larsson är framme som har börjat bra. Nummer 22 tar skottet stenhårt. Och så har vi mål, Västanfors. Kommer en flipp igen. Den går fram. Om man lyckas krångla in den där i mål. Jag tror det här blir skott. Första eller tredje skytt. Augustsson första. Jonsson tredje. Det blir Jonsson som är tvåmålsskytt i denna match. Nu har vi, jag tror det är Libron, Fredrik Andersson som kommer. Ja, det gör han. Han går ut höger. Han drar ett skott i mål. Björkerstam kommer. Djupledspass, jättefin. Vilka dragningar, men ja, det är mål. Han fick in den i bortre hörnet. Det vart inget större jubel från Sörtespelarna heller.